Då så, då kör vi igång tycker jag. Varmt, varmt välkomna till Telias trädgård och ett runda bordsamtal till hur vi samordnar initiativ på distans kring vården. Jättespännande, en otroligt kunnig panel. Jag heter Malin Fränning och är ny vd för Telia Sonera Sverige och igen välkomna hit. Det ska bli väldigt spännande som sagt att höra från panelen men också från våra nordiska grannar. Vi har gästbesök både från Norge och Danmark här idag. För vad det gäller vård och vård på distans och många initiativ så behöver vi lära från varandra. Det här är en resa som vi är på gemensamt. Och vi måste ta ansvar från vårt håll som operatör att göra det här öppet så att vi alla kan ha ett samspel. Men också hela tiden följa vad som händer. För det gäller nu också i dagens diskussion att just ta det från diskussion och komma ner på konkreta initiativ och se vilka steg vi ska ta. Så jag förväntar mig att det blir väldigt konkret här idag och tydlighet på vägen framåt. Det är Almedalen i sin helhet, exakt. Vi har den här veckan lanserat vårt initiativ kring Telia Healthcare som jag vet att vi kommer att dela lite mer om här i panelen. Men som sagt, återigen, det är tillsammans som vi bygger nu det digitala Sverige och det ser jag fram emot att höra mer om. Så igen, välkomna hit och jag tänkte presentera dagens moderator, Niklas Sundler som är ansvarig för Telia Soneras healthcare-satsning. Så välkommen Niklas. Tack så mycket. Som sagt, jag delar Malins uppfattning om att vi har en spännande dag framför oss och en spännande diskussion här. Vi har ju sagt kallat det här mer av ett runda bordssamtal för att vi vill försöka ha en ganska öppen dialog. Och så får vi se lite grann av var vi landar in för någonstans under samtalets gång här. Men jag tänkte vi börjar lite kort med några praktiska saker bara. Det är så att vi kommer spela in det här samtalet och dragningen under dagen idag så att den finns tillgänglig på nätet och kunna lyssna på sen efteråt för de som inte är här. Så att när ni och om ni ställer frågor eller säger någonting så får ni gärna säga kort vem ni är först. Så att det blir lättare att kunna följa det efteråt sen också. I annat fall så tänkte jag faktiskt göra så att vi gör en lite kort, bara kort enkel presentation varvet runt i panelen här. Eller vi som sitter här framme. Och sen så tänkte jag lämna över ordet till Danmark lite grann som bör berätta lite grann kort om vad man har gjort i Danmark och vad man står för någonstans. Och så börjar vi därifrån. Så att, men vi börjar lite kort med en liten runda och bara presentera oss. Jag heter Helge Blindheim, kommer från Oslo. Jobber i helsedirektoratet där med strategi och operationalisering på M-hälsa och välfärdsteknologiområdet. Och Patrik Sundström, programansvarig för e-hälsa på SKL, Sveriges kommuner och landsting. Torbjörn Hägglöf, IBM, jobbar med life science-frågor och hälso- och sjukvården i det konvergerande området där omkring. Och då kommer ju de här frågorna in, hur vi ska få forskning till point of care med smarta lösningar. Som sagt, Niklas Sundler heter jag och jobbar ju på Telia. Kom tidigare från Region Skåne där jag satt som IT-direktör. Daniel Forslund, chefstrateg på Vinnova, Sveriges innovationsmyndighet. Har en bakgrund på Socialdepartementet och är ansvarig för regeringens satsningar för e-hälsoområdet. Jag heter Claus Nielsen, jag kommer från Danmark och jag arbetar i Delta som förretningsutvecklingschef. Och Delta är en del av det danske Vinnovas innovationsvirksomheter som hjälper med att lave teknologisk service. Men jag är också... Hvad hedder det? V-ordførende for Continue Health Alliance, og det kommer jeg tilbage til. Men ellers har jeg arbejdet mange år i det danske SKL. Och jag heter Martin Andreasson och jag har flera olika positioner ska jag säga. Men det tror jag är mest så att för att få någonting gjort så måste man jobba på väldigt många olika nivåer. Så att först och främst är jag kanske ordförande för Inera. Och vi har ju slått ihop CISO och Inera nu så att det är en samlad organisation. Sen leder jag också IT-översynen i Västra Götalandsregionen och har tagit initiativ till det vi kallar för 3R-samarbetet. Där ambitionen är att generationsskifta våra vårdinformationsmiljöer. Och sen nyligen så har jag blivit regionkommitténs rapportör för M-hälsa i kommissionens grönpapper och öppna samråd kring M-hälsa. Så att, lite Europa, lite Sverige och lite Västra Götalandsregionen. Mikael Johansson, IT-strateg Inera och IT-strateg Västra Götalandsregionen. Spännande.
Jag tror att vi har försökt täcka upp ett antal av de viktiga perspektiven här också för att vi ska kunna komma och bli lite konkreta under eftermiddagen eller den andra delen av diskussionen också här. Så att, men jag tänkte börja låta Claus berätta lite grann om vad har man gjort i Danmark och vad har man valt för någon linje där och hur långt har man kommit? För att försöka få lite bild av det och lite idéer. Först och främst vill jag säga att jag kan prata lite svenska, för vi hade 3 tv-programmer när jag var liten. Vi hade Sverige 1, Sverige 2 och Danmark 1. Så jag har sett allt vad det var med Ingemar Stenmark och Björn Borg. Så det är där jag har mitt svenska från. Men det är möjligen inte så bra, men jag förstår aldrig ihop vad ni säger. Okej. Det är ju lite konstigt att Danmark ska vara dem som tar första steget in emot e-hälsa på distans, för Danmark är så liten så vi kan råpa en värde av blodtryck till hinanden. Så, men det har vi har faktiskt arbetat i Danmark i rigtig många år med att vara långt fremme med, vi kallar det telemedicin och telesundhed. Og vi har også stået i den situation, at vi gerne vil komme væk fra den situation, hvor at vi kender jo alle udfordringerne, det behøver vi ikke prate om, de står også i det her strategioplæg, men hvordan kan vi komme fra at lave små pilotprojekter, sjukskøtserske, ursækter, det er svårt, skal gå og ordne udstyr og lave projekter ude i borgernes hjem med at monitorere. Så det, der har vi besluttet, at vi vil gerne prøve at komme fra pilotprojekt til storskala. Og det er ved at være den tid, der er moden nu i Danmark, og formodentlig også i resten af Norden. Og hvad er det egentlig, vi prater om? Jamen, jeg vil lade mig vise et lille eksempel. I sender, hvis I har et hjerteproblem, et heartproblem, så har man monitoreret mange år, så kommer man på et sygehus. Der er intet noget bras i om at komme på et sygehus eller et sygehus. Man kommer ind, man tager sit tøj af, og så kommer vi alle i hvidt tøj, bliver lagt ind i en lang Toyota Lean produktionsmaskine, hvor vi ligger på række for at komme ind og vente ind i det her meget, meget smarte IT-system, der kan styre alle patienter. Så kommer man ind igennem systemet. Når man kommer ud igen, så er man heldig, at man ikke spiller det, der hedder madbingo. Det vil sige, at man får så dårlig mat, at man bliver endnu værre, når man kommer ud, hvis man ikke har været så uheldig også at få en infektion. Der er ikke noget bra at sige om at ligge på et sygehus. Så det, der sker nu i branchen og i teknologien, er, at vi får flere og flere sensorer, der kan ting på distancen. Det at måle folk med et hjerteproblem, hvor man før kender det sikkert, ligger med ledninger over hele kroppen. I dag, der har man en 15 gram sensor på denne størrelse. Den er ikke større end som så. Den kan måle dit EKG, optage det og vise det her. Man gør sådan her og klikker ind som her. Den smider lige på jorden, fordi jeg har den faktisk på. Men I ser ikke. Her, den sætter her. Endnu bedre er, at jeg kan vise den her på en iPad. Jeg klikker den bare på min iPad. Og her har jeg så min EKG, som bliver streamet trådløst til min iPad. Og jeg kan se, hvis jeg står op, dem af jer, der kan se det, der kommer et EKG-signal her. Og det er et 2-kanal EKG. Hvis jeg gør sådan her, så skulle den gerne vise, at jeg ligger net. Og det interessante er, hvad sker der i en situation, når jeg står og er stresset? Fremfor jer. Bliver jeg så, går min puls op? Ja, det gør den. Den er høj, ikke? Det er fordi, jeg kigger på dag. Jeg skal prøve at lade være, og jeg sætter mig her igen. Så nu ved jeg, hvorfor det er, jeg muligvis har et hjerteslag, der ikke er der. Og det kan jeg så forklare til min iPad, og min læge kan se det, og jeg kan sende de her data, jeg kan sende højniveau data ind til min læge. Det er den måde, vi behandler i dag. Et andet eksempel er min søn. Han har diabetes, han er 9 år gammel. Han er lige nu, går han og ligger et sted på sin fritidsordning i Danmark, og jeg ved ikke, hvad hans blodsukker er. Vi prater en ganske liten, simpel ting, som at han har et blodsukkerniveau, som er for lavt. Så bliver jeg urolig. Jeg har ikke noget peace of mind. Han har en iPhone. Nu bruger han sådan en liten ting, at han kan sætte på sin iPhone. Jeg ved stadig ikke, hvilket blodsukker han har. Her er et... jeg går med en ny V-Things, der kan måle mit syresætning i mit blod. Det kan også måle min puls, det kan også måle min aktivitet. Det, man har brug for som diabetiker, der er 25.000 børn i Danmark, der bevidstløst kommer til kontrol hver tredje måned, selvom deres blodsukker er helt okay. Men det gør min søn også. Jeg behøver bare hans aktivitet, hans mad og hans blodsukker, så har jeg det bra i mit hoved. Men så burde sundhedsvæsenet og helsevæsenet også have det bra. Og det, der sker, det er, at han alligevel kommer ind, de tager en måling, de kigger ind på værdierne,
Och de tar bara en långtidsmåling och så kommer han tillbaka igen om 3 månader. Varför bruka tid på ham? Varför inte bruka på ham där går upp och ned? Och sådan har vi inrättat vårt system. Vi förstår slet inte de möjligheter där ligger i att ha data från våra omgivelser, för vår egna kropp, för de här ting. De föräldrar som mig till barn med diabetes, det jag kallar peace of mind. Och det är det faktiskt möjlighet för. Och det som jag arbetar för i Continuo Health Alliance, som är världens största industri- och intresseorganisation, där arbetar för att pröva och promovera att vi får devices, där kan tala samman. Det vill säga, pröv att föreställa er att på vart hotell skulle ha en dongle, något skulle sätta på för att komma på wifi, eller i till vart bluetooth-headset passet samman till en telefon. Sådan är det idag. Tingene, devices, prater ind til sammen. Når man laver projekter, så bliver det proprietært og lukket i hver sin silo. Og det er vi nødt til at bryde det ud af, for at få lov til at kunne skalere projekter. Og det er vi nødt til at snakke teknik, for også at komme ud og snakke, hvordan vi kan understøtte de her politiske mål, som vi alle arbejder for i Norden. Og derfor har vi sat os til sammen i Norden, Norge, Sverige, Danmark, Finland, for at prøve at finde ud af, kan vi lave en gemensam en gemensam strategi for at prøve at løfte, at vi har et nordisk marked, hvor vi kan arbejde med at udvikle storskala projekter for vort på distans. Og det er det, hvad Continuo kan tilbyde. Det er en motorvej, der kan sende de her data, der kan give min søns blodsukkerværte her til Sverige, kan jeg se den lige nu, hvis vi havde gjort det. Så det håber jeg, vi får gøre. Og jeg er meget spændt på at høre, hvad I tænker om dette. Om det er en bra idé? Er det overvågning? Er det ulovligt? Hvad synes I? Hvad synes brugerne? Hvad synes politikerne? Jeg ved, at jeg vil gerne have min søns blodsukkerværdi lige nu, så ved jeg, at jeg kan sidde her roligt, måske de næste par timer. Så nu giver jeg ordet videre til dig, Niklas. Tak så mycket. Jag tänkte på att vi, innan vi kommer in och kommer igång med diskussionen, så tänkte jag faktiskt lämna över ordet lite grann till Norge och höra lite grann av vad står Norge för någonstans just nu och hur långt har ni kommit och vad är på gång hos er? Vi fokuserar väldigt mycket på trygghetsteknologi i Norge. Vi brukar har brukt hittil utan egentligen gå väldigt långt in i sån semantisk diskussion, så har vi brukt begreppet välfärdsteknologi brett, och då tänker på mhälsa, mobila devices, sånt som Klaus också snackar om nu, men hvor vi primärt i förhåll till den offentliga satsningen har gått in på primärhälsotjänsten, kommunernas sitt arbete med trygghetsalarmer och med olika typer sensorer till att putta hemma. Hvor moralen är att när man börjar att bli lite äldre och lite glömsam eller tränger lite mer stötte, så ska man klara oss att få bo hemma längre. Och där i ligger det flera värdier. En, högre livskvalitet. De flesta av oss har lust att bo hemma så länge som möjligt. Och det ligger två, god samhällsekonomi. Och det ligger bättre utnyttjelse av resurser i hälsotjänsten i det här. Det är en av utfordringarna vi erfarer allerede, kan du si, det er at sett at kommunen går inn og så kjøper noe teknisk utstyr, putter det hjemme. Da har du noen sensorer som er plassert på riktige steder, fallsensor, lyssensor, litt av hvert. Og så må det gjerne være en sånn informasjonshub, eller hva skal man kalle det, en gateway på godt svensk eller norsk, eller hva det må være, som samler informasjon fra sensorene for å sende dem til et sted hvor det kan bli gjort noe med den informasjonen. Så kommer kommunen da og kjøper noen sensorer og fra en aktør og som setter opp en slik informasjonshub. Og så har vi noe som heter en nasjonal hjelpemiddelsentral, hvis man har et spesifikt behov i tillegg. Det er en annen innkjøpskanal. Så kommer de og kjøper fra en annen aktør noen andre sensorer som må ha sin egen informasjonshub. Og så må denne stakkars personen inn på sykehuset etter en stund og bli sparket veldig fort ut av sykehuset når man er ferdig med operasjonen, men får med seg da noen sensorer for egen monitorering og slikt, som at sykehuset kan følge opp vedkommende etterpå. Da kommer det sensorer, men også en tredje informasjonshub. Den gangen begynner å bli temmelig full nå, med parallelle devices som kjøpes inn på offentlige sektors regning. Så enkelt sagt, da, noe av ambisjonen vår har jo vært å prøve å finne en måte hvor uansett hvilken arm av den offentlige helsetjenesten gjør det første innkjøpet, så skal det være mulig for neste aktør å gjenbruke utstyr og hekte seg på et økosystem som allerede er der. Og hva trenger vi da? Jo, da trenger vi standarder. Det er en av de elementene, en av byggeklossene, en viktig byggekloss. Det er det taket vi har jobbet veldig mye med nå.
Vi har en rykende färsk rapport ute nu som anbefaler vår ledelse i vårt departement och peka på och gå mot Continua-alliansen sitt standardrammeverk inför detta område. Det är som status förlöpig. Ja, intressant, intressant. Jag glömde att säga något om den danske status. Den danske status är att vi har allerede adopterat Continua och de första utbud på att när man för exempel ska till att köpa en device så ska den vara certificerad. Ligesom I kender, at man kan gå på Bluetooth eller på Wi-Fi, det er også en certificering. Og det vil sige, når jeg køber forhåbentlig min næste blodsukkermåler, så stilles der krav om, at den hjemmeside, hvor jeg skal købe min blodsukkermåler og min strip til min søn, som man får tilskud til i Danmark, at den er certificeret, så jeg kan se mine værdier også som far til mit barn. Jag tänkte lite grann, det är så att vi har ju både egentligen representant från Inera perspektivet som både egentligen då utifrån landstingets perspektiv håller ihop ett antal av de nationella initiativen ju. Och sen har vi ju SKL då ju och initiativen runt omkring det. Men frågan lite grann, vi kanske ska börja med SKL och lite grann höra vad när ni nu hör det här och ni har ju också under Almedalsveckan hört olika debatter och olika diskussioner runt omkring vad vi står för någonstans. Vad är er uppfattning att vi står och vad har vi på gång? Ja, alltså jag tror vi alla kan skriva under på det Helge säger här. Det är ju hit vi måste gå, det här vi måste prata om. Jag tror inte att jag har varit på något seminarium här som har handlat om vård och omsorgs, eller på vård och omsorgsområdet som inte har kommit in på frågan om behovet av en ökad samverkan, behovet av en ökad tydlighet i styrningen och ledningen. Och jag läste den här rapporten som man tagit fram i Norge nu och det är otroligt intressant för att se om det kan vara ett sätt för oss att just bli konkreta och komma fram, sluta prata så mycket om vad vi har och vilka behov som finns och vilka utmaningar som finns och kanske flippa det här området och prata istället om hur är det här ett verktyg för oss för att få till ett standardiserat arbetssätt att tackla de här frågorna, någonting att tro på gemensamt över kommun- och landstingsgränser. Så det är otroligt spännande och här ser jag väl att SKL har en viktig roll framöver, helt klart. Och vad gör ni nu då? Just nu kan vi inte säga att jag har den bästa överblicken. Jag är ungefär 4 veckor varm i kläderna i den här rollen, så håller fortfarande på att bilda mig en uppfattning om vilka förväntningar som finns på SKL och internt att samordna vårt arbete med medlemmarna helt enkelt. Vilka förväntningar finns och vad kan SKL bidra med för att göra det bästa möjliga nytta för våra medlemmar. Mycket handlar också om de externa relationerna, dels till Linera, dels till övriga aktörer just på e-hälsoområdet. Vi har en statens utveckling med en e-hälsomyndighet. Vi ser över den nationella strategin för nationell e-hälsa och den övergripande styrningen. Så många sådana frågor som vi håller på att ringa in just nu kan jag säga. Ja, vi får se om vi kommer vidare lite mer konkret. Ja, det vad kan vi hitta på från under dagarna. Men jag tänkte, ska vi få Martin att komma in och kommentera lite grann också här? Eller? Ja, alltså, samma tanke slår mig alltid att det är ju inte tekniken som är problemet utan det vi egentligen inte har på plats det är en organisation som kan se till så att informationen kopplas till individen oavsett vilken huvudman som så här, samlar in den här informationen. Och här är ju alltså Continua-lösningen utan att jag är expert på det men den förefaller ju ge de möjligheterna på ett otroligt intressant sätt. Och det här som Patrik säger, vi har ju jobbat väldigt, väldigt mycket tyvärr med organisation. Men jag tror att det har varit nödvändigt för vi har behövt att konsolidera många olika enheter som har jobbat med nästan samma sak. Och nästa steg i det här tror och hoppas jag blir att Inera flyttar in inom SKL-hängnet för att då får vi en naturlig koppling mellan landstingen och kommunerna. Och sen så får vi en bra relation till staten. Och då tror jag att vi kan liksom organisatoriskt... Vi kan ju inte fatta beslut. Alltså vi har 21 fristående landsting och 290 fristående kommuner. Utan vi kan i bästa fall rekommendera. Men med den här styrkan som vi kan få inom SKL så tror jag att det går ganska enkelt att sätta standarderna. Och sen så när vi har gjort det, se till så att infrastrukturen finns på plats och släppa fram näringslivet och hitta de här intressanta, innovativa lösningarna som kan öka livskvaliteten för individer. För det offentliga måste stå för infrastrukturen och basen och sen så ska andra stå för innovationskraften. Jag kan bara flika in där Niklas, om det är okej att haka på Martin just där att SKLs styrelse beslutade därför ett par veckor sedan var det väl att rekommendera landstingen att inleda en process med att överväga att göra just Inera till ett SKL-ägt bolag och se över Ineras tjänsteportfölj och sådär. Så att den här processen är igång och samtidigt med det beslutet så tog man också ett beslut att ge SKLs kansliorganisation i uppdrag att just se över hur skulle SKL kunna härbärgera
och på något sätt facilitera behovet av de gemensamma lösningarna, att vara någon sån samlad beredningsbeställare, jag vet inte vad man ska uttrycka, men någon sån form av organisation som jag tror som Martin pekar på. Så att det är väl en konkret sak som vi kommer att jobba med under hösten. Det är väl ganska likt de sakerna vi har jobbat med under de sista 1 och 2 åren också. Det vill säga jobba med organisationer, jobba med strukturdelarna. Så att, men vi hoppas att vi kan bli lite mer konkreta under framåt i diskussionen här också. Så att, men jag funderar lite grann på om det är så att vi ska släppa in dig, Torbjörn, lite grann och berätta. Du har ju egentligen du sitter både hos IBM, men du har ju också en roll lite grann i det här sammanhanget att företräda Swedish Medtech. Perspektivet och den branschen som finns också. Vad är din uppfattning av att vi står och våra utmaningar just nu då? Ja, om man vill förstå vart man är idag så kanske man ska gå tillbaka och titta lite grann. Jag gjorde en kontroll bakåt i tiden och IBM gick med i Continue Health Alliance bland de 20 första 2006. Så att det här är ju någonting som har legat varmt om hjärtat för IBM. Och varför vi gick med då, det var ju därför att det var ett sätt att kunna vara med och förstå och kanske till viss del också påverka de riktlinjer som tas fram inom ett sånt här konsortium. Och jag menar, bara kanske inte alla känner till dem, men Continua består ju idag av, jag tror det är väl mer än 250 företag som ingår i det här konsortiet i lite olika grader hur man bidrar till det här. Och det är då en blandning av IT-bolag, telekombolag, medtechbolag och softwareföretag för att man då ska få den här standardiseringen. Men det var ju också att förstå hur man certifierar olika komponenter som ska ingå i sådana här system, som blir ju då en viktig del. Men också att få den här möjligheten då att samarbeta med de myndigheter och de regulatoriska enheter som har ett intresse i de här frågorna. För till syvende och sist så handlar det om att vi ska skapa innovativa lösningar för att möta de utmaningar som vi inte har gått igenom här, men som beskrevs av de långa avstånden i Danmark. Och vi har ju då, om man tar på svensk perspektiv, så kan vi titta bara i norra delarna av Sverige, men även i skärgårdsområden och så har vi ju den här problematiken. Så att på så sätt, det är då bakgrunden varför IBM gick med och jobbade i de här frågorna. Sen fick jag en inspiration när jag gick gatan upp här. Vi gick förbi någonting som handlade om försvar. Och då gick jag in och tittade. Det finns någonting som är viktigt i det här. Det är ju interoperabilitet. Och då tänkte jag så här, vad säger Försvarsmakten om det? Och då gjorde jag en frisk översättning av deras definition av interoperabilitet. Och jag tycker den var riktigt bra. Det är att förmågan att multinationellt, här kan vi säga då nordiskt kanske då, kunna fungera effektivt tillsammans, skall kunna genom att tjänster utbytes mellan och utnyttjas av system, enheter eller personer. Och detta uppnås genom en internationell standardiseringsprocess. Och det är en god sammanfattning, tror jag, varför vi finns här. Men också tror jag det är viktigt att när vi pratar om teknik här, att vi inte glömmer bort perspektivet att det finns en individ bakom det här. Det finns mycket vi ska respektera när vi delar information. Jag tror vi kommer kanske komma in på det lite längre fram. Men att, jag tror att det är också en viktig utgångspunkt, för att som det sa, så här, tekniken är egentligen inte ett problem idag. Utan det är mer hur vi då väljer att applicera det här, vilka ersättningar, vilka styrsystem vi använder för att få ett genomslag. Och vilket värde skapar vi för medborgare, patienter med den här typen av lösningar. Så det är väl en kort inledning. Mm. Och ur ett branschperspektiv, medtech och funderingar kring det med dina kollegor? Ja, medtech, om man tittar in där så blir ju det här en oerhört viktig fråga. Men det finns ju, man kan ju säga att det är två delar av medtech-industrin om man väljer att lägga ut definitionen lite vidare. Medtech förknippar väl många kanske då med dialysutrustningar och den här typen av lite mer avancerade sjukvårdsutrustningar. Men i samband med att vi flyttar den här vården där folk finns så kommer ju nya enheter som är mer lättanvända. Och det här handlar ju för den industrin att certifiera sina produkter som det beskrevs här, så att vi vet att de passar in i den här typen av system, så att vi inte får de här som beskrevs, många parallella olika system. Så det är då ett arbete som sker inom medtech-industrin. Och sen har vi en annan industri som jag tror vi måste fundera på hur vi ska hantera. Det är ju då fitnessindustrin. När man då tittar på min arm här, har man då Misfit Shine. Hur hänger den ihop med sådana här saker?
Och det här är också information som kan, risken blir ju att vi bygger upp parallella system där vi har någonting som är sjukvårdskontrollerat eller åtminstone reglerat på det sättet. Och sen har vi ett annat system där vi springer och mäter de här sakerna som kanske till och med viktigare information för en behandlande läkare än vad man får fram genom sjukvården. Så att just för medtech-industrin så där finns det ju liksom, där man van med FDA-godkännanden, man jobbar med den här typen av certifiering. Men jag tror att den här industrin är någonting som vi måste förhålla oss till och vi måste säkerställa att vi får det fulla värdet från det också när vi bygger de här lösningarna. Perfekt. Vill du hoppa in, Martin, snabbt? Annars tänkte jag släppa över till. En snabbis, alltså det. Jag tycker det är jätteviktigt det du säger, därför att vi har byggt upp för många parallella spår redan och det är det vi hela tiden nu måste försöka motverka, både när det gäller faktiskt de nordiska länderna men också detta med brandväggen mellan sjukvårdsinformation och hälsoinformation. Och det skulle jag vilja säga egentligen att alltså vi måste komma vidare så att vi inte bygger de här parallella systemen, för det blir inte bra för någon. Och egentligen, ska man få ut mycket värde av fitness- och hälsoapparna, så måste det finnas en bra och säker koppling till sjukvårdssystemen, för att det är liksom i den kopplingen man verkligen kan få ut de intressanta värdena. Det är intressant att följa Runkeeper och allting sånt, men det är värde som skapas när vi kopplar in det i de stora systemen. Jag tänkte på, vi har ju också Daniel här från Vinnova med oss, och det är ju så att för Micke bort från här. Det är ju många av de initiativen som vi har igång i Sverige idag, där vi gör olika tester i kanske mindre skala på ett antal olika ställen, görs ju och drivs ju av med hjälp av pengar som kommer ifrån er lite grann. Och hittills har ni ju inte gått in så mycket i diskussioner när det gäller om vägledning eller standarddelar eller hur vi ska samordna det här egentligen utifrån delarna. Men vad känner ni att ni står för någonstans idag och hur tänker ni framåt, för att om vi nu har diskussionen och tänker utifrån att kanske standardisera och ta en bättre nytta av de olika initiativen och krafterna vi har. Nej, från Vinnova som innovationsmyndighet så ser vi detta som en fantastisk möjlighet. Och jag tänker lite grann på det som Torbjörn var inne på. Att vi ser det här som någonting mycket mer än bara en distansvårdslösning. Det här ska man ju sätta i perspektivet av en vision om en helt annan vård egentligen. För vi pratar väldigt mycket om distansvård som att det är vård på vårdens villkor lite grann. Att ibland så väljer vi att skicka hem en medicinteknisk apparat till någons hem. Det håller ju på att ändras där jag och Torbjörn och Klaus och många andra köper såna här smarta hälsoarmband eller stöd för våran hälsa. Och det här är ju bara början. De blir mer avancerade varje år. Jag kommer snart också byta till någon som mäter alla möjliga mer spännande saker än den som jag själv har. Men det är ju det vi måste måla upp, den här visionen, tänker jag. Alltså ett mål om en samskapande hälso- och sjukvård där jag producerar data lika mycket som vården producerar data. Det är både jag och personalen som gör det här. Och då hamnar den här frågan i ett nytt perspektiv, tänker jag. För då är det inte bara en tillväxtmöjlighet för spännande apputvecklare eller sensorskapare, utan det här är också en omställningsfas som vården måste gå in i, tänker jag. Och då är det inte bara att kunna ta emot den data som vi producerar, utan också att processa den och presentera den tillbaka till oss och använda den för så många nya ändamål. För nu har jag 1,5 års sömndata sparat med mitt hälsoarmband här. Det kan vården bara drömma om att få av mig. Vad kostar det att lägga in en patient på en sömnklinik eller som en på nätter och gör det med 20 patienter så är det uppe på 1 miljon kronor. Nu kan få en population på 10 miljoner människor som mäter sömndata varenda timme eller hur mycket jag går och motionerar. Det kan skrämma, men det kan också skapa möjligheter. Och då tänker jag, då är vi inne i en förändringsprocess som vi från Vinnova ser som en enorm spännande, alltså radikalt innovativ lösning för framtidens vård, där vi också kan skapa möjlighet för forskning, för utveckling och för näringslivet att komma med också helt nya lösningar som är konsumentnära. Vi har tidigare på det här området haft väldigt dyra medicintekniska apparater eller speciallösningar att mäta sitt blodtryck hemma som inte uppgått på någonting. Den är väldigt snästande lånlösningar som kostar väldigt mycket pengar. Nu kan jag köpa någonting som är mycket mer avancerat som jag bara kopplar på min iPhone eller som jag använder i min vardag. Och det gör ju att fler också vill ta den här möjligheten och kan ta den här möjligheten. Så att vi ser ju att vi vill dels bygga de miljöer där det här kan prövas, som Niklas nämnde. Vi finansierar då 18 stycken testmiljöer, testbäddar i både äldreomsorg och hälso- och sjukvård, där man, ska man säga, skapar en enkel väg in till vården eller omsorgen, där man får pröva nya arbetssätt, nya tekniker, nya sätt att hantera tekniken och också utvärdera det, att komma med effekter som vi kan sen presentera till våra politiker och säga att så här bra funkar den här lösningen, den är faktiskt säker, vi kan möta
utmaningarna på det här sättet. Och då gör vi också det här till en trygg process där både vårdpersonal och patienter och leverantörer kan vara med i en lärande miljö. Och jag tror att det är nyckeln till också att facilitera den här processen framåt. Nu kommer vi till ett läge där vi inte har så mycket unika lösningar. Där vi inte tekniskt sett sätter olika delar som vi har svårt att få att samverka. Ja. I de olika teknikdelarna utifrån ett. Alltså, ja. Ni sitter ju ändå och delar ut pengarna och ser lite grann hur de landar i massa olika lösningar. Ja, och vi ser att de landar i allt för många olika just baslösningar. För ska man, alltså, om trygghet är ett nyckelbegrepp i det här området, ja, så är jag ju kanske inte jättetrygg med var hamnar min data nu när den bara samlas någonstans i USA eller i Singapore eller vad vet jag, var inte vägen. Så en del tror jag är den satsning som regeringen gjort kring nationellt hälsokonto och hälsa för mig. Att jag vet att någon garanterar att det här hanteras på ett tryggt sätt och att det finns regelverk kring det. Det andra är ju det här med den tekniska standardiseringen. Att det ändå finns en möjlighet att samlat använda den data som jag har från massa olika sensorer eller appar eller annat som då idag inte är möjligt. Och även koppla det till vårdens teknik, till vårdens IT-system. Att man har en sån modell som inte bara funkar i Sverige. För precis som ni alla varit inne på, så alla de lösningar vi sitter och bär är ju amerikanska eller globala lösningar som vi vill ska kunna funka även om jag flyttar utomlands eller om ni jobbar i en global koncern och all personal ska kunna använda det här och kunna ha det till företagshälsovård, vad vet jag. Då måste det fungera över gränser. Och vi har ju gränsöverskridande vård idag i Europa som gör att jag kommer ställa helt nya krav på sjukvården än tidigare. Så att den typen av tekniska protokoll som gör att det här blir tryggt och säkert även rent tekniskt tror jag är helt avgörande för att marknaden ska ta fart. Nu står den och stampar lite grann och i väntan på en överenskommelse. Och det tror jag för att vi från Vinnova också gärna vill understödja en sån process. För vi ser ju att innovationskraften uteblir om man inte har spelregler som faktiskt möjliggör en dynamisk utveckling. Mm. Det var en kommentar här. Från Helge. Teknologin utvecklar sig fort på området. Innovationskraften är stor, både från de som har varit i den medicinska utstyrsbranschen länge på specialistsidan, men också från fitnessbranschen. Så nu kommer Apple in och hvis de lager någon killerprodukter, så kan man risikera, hvis vi inte spelar korten våre riktigt, att all standarddiskussion som vi har blir liksom lite irrelevant, för standarden är det du köper på Elköp eller på salg efter en brunevareförretning. Likväl så är det något här som vi är nödda att hantera. Teknologin går kjempekjapt. Det är massa kule devices. Devicene, enheterna, dingsene har en på i ett sånt överordnat perspektiv mindre intresse. Där information du hämtar utifrån den och hur du sätter den information i kontext samman med annan information som ger mening och kan tolkas för dig och mig som inbyggare, patienter, för brukare och för hälsotjänsten. Och där i ligger det ett stort rum för innovation. Vi har bara begynt så smått att se. Devicen är det första skrittet. Och jag tror inte vi ska förvänta att Apple och Samsung och andra sådana stora fitnessorienterade aktörer stopper med fitness. De kommer att gå rätt in i specialisthälsotjänstens superdyra enhetsområde. Vi ser det på ett par områden, på ett sånt operationsstue vi har på ett högteknisk operationssal i Oslo. Så har vi någon svartvita medicinsk utstyrscertifierade 50 tommers skärmar i sort vitt med jag vet inte hur många 100 000 gråtoner som kostar 100 000 kronor. Och så hänger upp en svartvit skärm rätt och slett. Och så vid sidan av så hänger det en Samsung 50 tommers LCD-skärm till 6 000 kronor som du köper på vanlig butik och lägena föredrar att se röntgenbilderna där. Och detta kommer till att driva sig fram och hur kan. Och på andra sidan då, hvis jag ser i vårt eget domäne i Norge, så kan jag inte si att IT-projekten i offentlig sektor har den samma raske genomföringskraft som vi ser i markedet. Jag vet inte om det är tillfälle i Sverige och Danmark, men i Norge så brukar offentlig IT lite längre tid. Och kanske ska vi det, för vi jobbar med komplexa system som ska ha robusthet, som ska leva över lång tid. Kanske ska vi ha en lite längre uttakt, men vi måste finna goda gränssnitt så att vi kan nyttiggöra oss dynamiken där ute.
La innovation gå, la information flytta och så kunde bruka den i tjänsten. Och där igen då så kommer nettop standarderna och måten att bruka standarderna på, hvor vi nå på måte söker oss att finna en havn i Continuo Alliansens sitt ramverk, och hvor vi nå egentligen helt sån uhemmet frir till ett nordiskt samarbete om att få en kraftblock i Norden som kan påverka den utvecklingen slik Norden önskar det också internationellt. Tack för det. Jag ser Mikael först på banan lite grann utifrån att du inte har chans att kommentera lite grann här. Du har ju varit involverad i ett antal av de olika organen här och tittat på e-hälsodelarna, och du är involverad idag som uppdrag inom Inera-delen och från VGR-perspektivet. Vad känner du när du hör diskussionen? Vad känner du att vi står? Hur kommer vi vidare? Nej, först och främst kan man väl säga då att vi, de tre stora regionerna, har följt det här som i förberedelsearbetet för nästa vårdinformationssystem och vad man behöver göra. Där har vi tittat på standards och så vidare, och där har vi träffat de nordiska länderna och jämfört vad gör man, vad finns det för någonting. Och där tittade vi också på Continua, och sen har vi tillsammans med Swedish Medtech ordnat några seminarier för att också se, får vi några mothugg från någon? Vilka andra standards finns? Continua är ingen standard egentligen i sig, utan det är mer val av standard och en certifieringsprocess kopplat till produkter, så att man får ihop en helhet så att man kan använda sensorer som blir liksom, ja, ni kommer ihåg den gamla sloganen, två hål i väggen. Så att vi inte ska fastna i att lägga mycket tid på den grundläggande tekniken i alla projekt, utan så att Vinnova med en sån här gemensam plattform som bygger på den här standarden skulle kunna satsa mycket mer på innovativa verksamhetsprojekt där vi inte lägger 50% av resurserna på IT, och där vi kan ha en sån här gemensam plattform inom vård och omsorg, och där privata aktörer också kan komma in. Och kan vi få ihop det här konceptet, då har vi också någonting där industrin kan bidra, innovera med, få ett försprång, och faktiskt inom den här marknaden som är jättestor internationellt kunna få ut bra produkter till marknaden, vilket är riktigt bra för invånarna i de nordiska länderna också. Sen tror jag många gånger att vi pratar väldigt mycket om vilka standards vi ska välja. Här har vi en som vi kan vara överens om att det inte finns så mycket konkurrens kring i det här konceptet. Men jag tror någonting som de nordiska länderna har hög trovärdighet i, det är hälsoområdet. Och då kan man faktiskt fundera på hur kan vi bidra? Vi borde gå med och hjälpa till att utveckla de här koncepten utifrån ett integritets-, patientperspektiv, säkerhet och så vidare, kopplat till de regelverk som vi har i de nordiska länderna som är ganska lika. Där jag tror faktiskt internationellt vi har väldigt gott anseende, och jag tror att vi kan få igenom sådana saker och då driva utvecklingen tillsammans på ett bra sätt. Så att med det man har sagt här förut, jag tycker det här låter riktigt bra. Och sen har vi ju ett område som sagt där det inte gjort så mycket. Och vi brukar annars säga att det är så komplext för våra journalsystem har vi haft så länge, och det är svårt. Upp till bevis nu då. Här har vi ett område där vi inte har gjort så mycket. Kan vi ena oss då? Mm. Precis, det är Klaus först här, Martin. Ja, jag tror det var en artikel för inte så länge sedan i The Economist hvor, med överskrift med en viking med en stor hjälm och stort hipsterskäg som hvor de säger why should we look at the Nordic countries? Jag måste desværre säga att Sverige låg nummer ett i alla de där tabeller där var derinde, men så kom Danmark på andra platsen och Norge på fjärde platsen. men det gör inte så mycket. Det var ut av alla länder. Där är det på många parametrar, på innovationskraft, på en række parametrar, där kikar andra länder på den nordiska modell. Och de ser som en gemensamt marked som är intressant. Därför är det också intressant, hvis vi med vores modell, som är stort sett identisk i hela Norden, kan gå ut och säga till industrin med den inköpskraft som det offentliga har och säga, vi vill inte finna oss i flera pilotprojekter. Det har varit 8000 pilotprojekter, och spørgsmålet är, var blev de av inom det här området? De försvinner ju allsammen, blir till en forskningsrapport som står på hyllan. Och det är helt sunt och naturligt. Måske har det gått för länge. Jag vet inte vad jag lade i Norge. I Danmark har vi varit lite otålmodiga, så vi är gått igång.
fordi vi har måske været mere udfordret på økonomi. Det er måske ikke så stort et problem i Norge, men det er det i Danmark. Så det er, og det er et faktum faktisk, at det må vi i Danmark, der skal vi ind og rationalisere. Så derfor vi må træffe nogle valg for at stoppe alle de her pilotprojekter, og så se at komme i gang med den organisering omkring at lave en fremtidens sundhedspleje, som kan tage nytte af alle de her innovationer, der kommer. Men vi er kun lige gået i gang, og hvis vi kan gøre det, at vi ser ud til verden, lidt ligesom vi gjorde, jeg ved ikke, om nogen kan huske, at vi havde hver vores mobilnet i sin tid i Norden, der skulle vi til hvert land, så kunne vi ikke bruge mobiltelefonen. Det er der ikke mange, der tænker på i dag. Så kom der noget, der hedder NMT, som var en nordisk model. Ud af det er der jo kommet en kæmpe svensk, norsk, en lille smule dansk industri, også på mobilindustrien. Den er så lidt ved, den har vi så mistet igen. Måske kan vi komme tilbage, også set ud fra et vækstperspektiv, i at sige, hvordan kan vi skabe det her moderne e-helse fremtidssamfund? Og hvordan kan vi skabe, fordi når man er ude i de store, altså ude globalt, der er Sverige for lille et marked. Danmark er endnu mindre. Vi er nødt til at gå ud som en samlet og sige, at Norden går den her vej. Det kan presse fire virksomheder som Apple og Samsung og andre til at måske at ændre kurs i deres strategi. For de vil ud og lave forretning. Prøv at forestille jer, at de går ud nu og laver en privat forretningsmodel, som vi gør med musik, som de gør med andre brancher. Det vil de nu gøre med sundhed, det er der ingen tvivl om, det kan vi læse. Det giver os en mulighed også, fordi det giver os, for os giver det mere fokus på at lave sundhed mobilt, kan man sige, ude hvor man er. Det er ikke en hemsko for at bruge Continuum, men de vil bare skabe forretningsmodeller som konsumenter, som private. Jo ikke, de tænker jo ikke i alt det her tekniske omkring, at vi skal have det ind i et journalsystem med nogle regler og data, patientbeskyttelse, og det skal igennem storting og folketing og hvad de hedder alle steder, og vi skal diskutere og lave rapporter og sådan noget. Det er der ingen, der gider vente på som privatproducent. De er ud og kører det nye armbånd, der nu kommer, der kan XY sætte nye ting. Og det er det, som vi skal gøre i Norden, hvis vi kan gøre det samme. Det er rigtig godt, at Norge nu har gået den vej. Danmark har gjort det. I diskuterer det, og Finland de beslutter det. Formodentlig også. Island tager vi bare med i samme omgang. Martin, vad känner du när du har inviterna här? Ja, jag blir ju jätteinspirerad. Alltså, ja. När jag fick möjligheten att bli ordförande för Enea så har jag sagt det sedan dess jättemånga gånger att jag har Sveriges kanske intressantaste uppdrag. Mm. Och sedan dess har jag använt 90% av tiden på att prata organisation. Mm. Och, alltså, jag är fruktansvärt trött på det nu. Alltså, nu vill jag göra business. Och när man hör det här så känns det känns ju jättekul. Mm. Och då är det så här att då ska vi inte bara göra business i Sverige utan naturligtvis så tar vi in den här invitationen. Det är klart vi ska göra det på nordisk basis. Och det finns så himla många bitar att dra i här, men just detta med business-biten tycker jag är otroligt intressant. Och då skulle jag vilja koppla det till våra kvalitetsregister också. Alltså när vi kopplar ihop all den information som vi har i våra grundsystem så skulle man kunna hitta oerhört intressanta forskningsmodeller, otroligt värdefull information för läkemedelsbolag och för andra delar i medtech-industrin som verkligen skulle kunna sätta Norden på kartan och säga, vill man göra riktigt, riktigt bra forskningsstudier om hur man får bästa vården, den bästa behandlingen, de bästa läkemedlen, så finns det ingen annanstans i världen än de nordiska länderna som man ska förlägga sina studier. Därför att här finns personnumren, här finns datan, här finns resultaten och allting är fixat. Och alltså, tänk oss att det är på kartan. Vad fantastiskt. Men det är inte det som också, om vi tittar på basen utifrån varför jag sitter här också, eller Telias del också, handlar ju just om lite grann i de här bitarna. Jag har ju varit med i landstingsdelen också, jag har hört diskussionerna, jag har haft diskussioner med dig och med de olika parterna också, men vi står och stampar ju. Ja. Vi kommer ju inte vidare i frågeställningarna och därför känns det ju extra roligt utifrån det perspektivet jag sitter nu, det vill säga från Telias perspektiv, att vi har gått in och valt, vi har valt Continua, vi har valt det spåret, vi har valt delarna och vi gör ju också dels med ABVI och IBD-delarna ett test när det gäller just att få in informationen till kvalitetsregisterna med sensorer och den andra delen utifrån perspektivet när det gäller att testa omvårdnadsperspektivet och följa de delarna också. Bara för att ytterligare hjälpa till som en katalysator i den här delen, för jag tror vi alla känner att vi måste komma vidare. Men Det känner jag oerhört starkt, för jag kommer ihåg vem som sa det, men alla seminarier man har varit på så kommer IT i vården upp som ett, det var Patrik kanske, det kommer alltid upp. Och jag upplever nu att nu är mognaden här. Alltså, det är nästan så att det spelar ingen roll vad ni väljer, bara välj någonting, för vi står inte ut med den situation som vi har med alla de här stuprören, utan nu måste vi få fram den här plattformen, bygga den infrastrukturen, fatta beslut om standarderna och se till så att det finns interoperabilitet mellan både sjukvården och hälsoapparna. Och det,
detta går att göra. Det är inte busenkelt, men det är inte heller rocket science. Så det här ska vi allt klara av. Och då är du inne på något intressant. Slik vi har kommit i Norge, så nu har vi kommit dit till att vi anbefaler och vi regner med en positiv beslutning på detta. Vi får nog för så vidt se. Men med disse standarderna som vi nu har ett utgångspunkt och med ett ramverk, med ett forum där vi kan själv bidra till att fokusera på och jobba vidare med nettopp det, så är vi på långt när färdig. Så standarder står ikke alene. De kan peke en retning. De gir aktørene som utvikler løsninger noe å strekke seg i retning av, men det trenger noe mer. Og da kommer dette med referansearkitektur og potensielle nasjonale, sånn som vi tenker det, infrastrukturkomponenter inn i bildet. Og igjen så kommer da spørsmålet, hvor mye skal offentlig sektor gjøre? Altså, hva er det naturlig for oss å gjøre? Hva bør vi gjøre? Hva er den naturlige oppgave? Och vad bör vi hålla fingrarna unna och la egentligen marknaden och innovationen få hantera? Det är väldigt fristende i enkelte sammanhanger att tänka att vi ska gå göra så mycket, för hälsa är så fatalt och kritisk och information är väldigt sensitivt, så går vi väldigt långt och så kan vi gå för långt i förhåll till utvecklingen. Och hvor ska vi ligga här? Detta är en politisk diskussion. Och det är också en teknologisk diskussion. Skall våra IT-miljöer utifrån sin egen existensberättigelsesönske utvida sitt domän och göra mer och ta fram marknadens möjligheter, eller ska vi vara nöktern och finna den brytningen där har inte vi tagit väsentliga valgen. Men jag ser för mig mycket diskussioner både inomhus och utomhus när det gäller akkurat de problemställningarna där. Spännande. Jag tänker just det här med statens roll är väldigt intressant diskussion med, för att jag tror att det offentliga också borde inse nu, vi borde inse det från Vinnovas sida och från beställarsidan, att vi kanske ska också testa en ny modell, tänker jag, när vi utvecklar framtidens digitala hälsa. För här har vi chansen, som många säger, att använda digital hälsa och de här nya möjligheterna som finns i att också få in leverantörer på ett nytt sätt. Så bara Telias initiativ eller många andras visar ju på att det finns både en kunskap, en vilja och drivkraft att också bidra med den typen av lösningar. Vården är ganska van att lösa allting självt, internt. Och det har ju inte alltid blivit så bra. Och jag tror att vi kan frigöra väldigt mycket utvecklingskraft i samhället om vi också hittar nya samverkansformer. Ett handslag mellan leverantörer, IT-industri, de här nya device-tillverkarna och det offentliga. Där tror jag vi kan göra mycket för att stimulera det. Och jag tror helt och hållet på det här att skapa en globalt ledande testmiljö i Norden. Jag vill se Norden som en globalt ledande testmiljö för framtidens digitala hälsa. Det pratade vi om när vi åkte hem från en delegationsresa i USA här bara för något år sedan, när vi pratade just med många amerikanska leverantörer, avancerade teknikföretag som ville ha ett första insteg i Europa. De såg Norden som sin första brofäste in i en global marknad där de kan pröva sina nya lösningar. För Norden ses som en ganska mogen, IT-mogen population på ungefär 25 miljoner människor. Vi har välfungerande IT-system, vi har stark tradition med forskning, som Martin säger. Vi har kvalitetsregister, vi kan koppla det här till så många olika nivåer. Och jag tror att det här kan bli katalysatorn i så fall att få in den utvecklingskraft vi så väl behöver i vården. Att få in ny kompetens från svenska eller globala företag som kan utveckla sina nya lösningar just här. Där svenska patienter kan få ta nytta av detta varje dag. Och det tror jag vi absolut kan understödja genom någon slags sånt här ramverk tekniskt med beprövade metoder som Continua, att faktiskt använda det fullt ut i Norden som region. För då har vi också en spelplan som har samma regelverk. Martin, du vill säga något? Jag tänkte släppa in publiken sen om det är några frågor här ute också ytterligare som man skickar in i panelen. Helge för in ett otroligt viktigt perspektiv här, och utifrån mitt M-hälsorapportörskap så är det en sak som jag har stött på i alla sammanhang, och det handlar om integritet och informationssäkerhet. Och precis att vi har faktiskt inte haft den här diskussionen ända i botten, utan här behöver vi resonera kring hur kan vi garantera människors integritet å ena sidan. Å andra sidan finns det de som hävdar med den nya Facebook-generationen så är folk så oerhört vana vid att dela saker, så att det kommer liksom inte vara någon intressant fråga liksom. Och jag vet faktiskt inte. Jag skulle nog tro att de flesta helst vill undvika att sin hälsoinformation kan säljas till ett försäkringsbolag som sen kan liksom riskdela och säga att nej, men du får en jättedyr försäkring och du får en mycket billigare försäkring. Så att jag tror att min ingång är att vi måste ta oss
den här frågan om integritet och informationssäkerhet på enormt stort allvar. Men det här tycker jag är jätteviktigt, att då ska vi inte hoppa in i felaktig tunna och tro att våra nuvarande system, de är informationssäkra, därför att här finns informationen inlåst. För den finns ju inlåst i massa olika silos. Men ska man bygga informationssäkerhet och garantera integritet, då måste man bygga in det från början systematiskt. Inte bara för att det råkar vara så att det ligger i någon databas någonstans. Liksom. Utan det här måste vi ta på allvar, och så måste vi bygga in det från början i den infrastruktur som ska vara begränsad. Och sen så ge utrymme för näringslivet att hitta sin innovationskraft. Och där någonstans så tror jag att vi kan komma framåt. Jag tänkte kolla lite snabbt innan vi släpper in panelen igen, om det var någon fråga här inne eller något utskick eller något. Jag ser Lennart här borta bakom rosenbusken. Hej, Lennart Wallén heter jag. Jag företräder Cosmic-landstingen, då, 8 landsting och Capio Sankt Göran som har gått ihop om en så att säga, utveckla vårdstödet för framtiden. Då. Och jag vill egentligen fråga till dig, Martin, i de alla roller du har. Jag har tidigare tillhört Region Skåne tillsammans med Niklas, och jag har tillhört 3R samarbetet med Micke här och så vidare. Jag ser 2 stora hinder. Alltså det vi gör nu, diskuterar nu, det är att skapa en standard för tekniken. Alltså tekniken ska vara en plattform. Och sen ska vi sälja in det här till verksamheten. Vi saknar det här efterfrågan då. Tittar man på landstingen idag, så till och med inom landstingen så har man ju svårt att enas om hur framtiden ska se ut. Och hur ska vi då göra det nationellt? Och svårigheten att bygga en standard för det är ju enormt svår, eftersom vi inte riktigt vet då vad vi ska ha standarden till. Så jag ser, som ni är inne på, allianser som vi diskuterar här mellan leverantörer är ju fantastiskt bra, någonting vi behöver. Och då undrar jag, hur ska vi hantera LOU i den här frågan? Det är en otroligt svår fråga. Ett stort hinder tycker jag. Det andra är, hur ska vi få våra landsting att enas? Du som sitter som ordförande i NERA, du vet ju vilka svårigheter det är med olika huvudmän som inte ens internt överens om vart vi ska gå. Så jag skulle höra lite reflektioner kring det. Jag skulle gärna svara på LU-frågan, men jag kanske glömmer den, därför att dina första frågor tyckte var ännu mer intressanta, ska jag säga. Alltså, du sätter ju fingret på någonting som är jätteviktigt, och det var egentligen det jag försökte säga när jag sa att alltså, tekniken är inte problemet här, utan tekniken är att hitta beslutsstrukturer som sen kan förankra sig, och där man sen kan vara överens, och där man i något läge också får vara beredd att köra över de som inte vill vara med. Och vi har ju inte i våra liksom, landstingsstrukturer den traditionen. Men jag tror att en sak har ändrats, och det är att folk är så fed up på den IT-miljö som man har i sin vardag idag inom vården, så att man är beredd att köpa nästan vad som helst så länge det blir bättre än det man har. Det kommer inte innebära att det här blir enkelt, och det kommer inte innebära att läkare och sjuksköterskor står upp som en man och säger hurra, nu får vi ändra arbetssätt, vad kul. Liksom. Det här kommer att bli svårt, det kommer att ta tid, det kommer att vara jättebråkigt i vissa perioder. Men jag är beredd att ta den fighten, för att jag tror verkligen på det här. Det finns ingen annan väg. Ska vi klara utmaningar med en åldrande befolkning, så måste vi se till så att det som kan göras av tekniken görs av tekniken, så att det inte sitter någon sjuksköterska och knappar in saker som vi kan ha automatiskt datafångst för. Eller att människor får några år till i frisk, alltså i hälsosamt liv, istället för att man kommer in i kommunernas omsorgsorganisation. Alltså, detta är framtiden. Detta måste vi klara. Det kommer att bli svårt, absolut, men vi ska klara det. LOU, det är skit. Men vi får hantera det också. Kan vi citera på det, Martinella? Nej, men sen kan man väl fundera på vem ställer kraven. Jag tror att kraven finns här. Det är ju vi som invånare som faktiskt kräver att det här finns och fungerar nu. Så jag tror vi borde fundera mera på hur enar vi oss nu och hur möter vi upp. Och vi har ju, det är ju en exponentiell tillväxt av den här typen av sensorer och hur vi nu mäter såna här saker. Det är bara att titta hur mycket man diskuterade de här sakerna i Almedalen för 1 år sedan. Och som Martin sa i inledningen, nu nästan överallt. Och då kanske vi ska ha de där grundläggande gemensamma plattformarna för det här, så att vi kan bygga innovation och få till den här förändringen ovanpå det. En snabb replik från vill du komma på in också? Ja, jag tänker bara, när man funderar lite grann runt omkring det här, att förra året Almedalen så var ett centralt ord patientmakt. I år tror jag vi har ett ganska centralt ord som heter patientrevolution. Och det har också
slås av lite grann är ju att många gånger pratar vi om det här som IT-projekt när vi borde kanske titta på det som verksamhetsprojekt. Och vi borde förstå vad det är för någonting vi vill uppnå och sen därifrån jobba oss bakåt för att vi skapar det här värdet. För det som också är en fråga som man slås av är ju att i svensk sjukvård har vi svårt att ta upp nya innovationer. Jag tror att idag räknar man med att vi har 17 år gammal sjukvård. För det är ungefär den tid det tar att implementera ny teknik eller nya behandlingsformer som man har konsensus runt omkring. Och det är i sig en liten skrämmande siffra. Men det finns också en annan del som jag tycker man borde kanske lägga mer fokus på. Svensk sjukvård idag är väldigt dålig på att fasa ut ålderdomliga system. Och det här gör ju att vi bygger en större och större och större organisation där vi då ska försöka tränga in nya saker istället för att ersätta. Och om vi tittar på vilka utkomster vi vill ha av de här systemen så tror jag att då kommer vi att kunna göra det här på ett mycket bättre sätt om vi tittar på det ur ett verksamhetsperspektiv och ett verksamhetsprojekt. Och jag ser bara det här med patientrevolutionen och jag tror att det fokuset måste vi ta. Sen får alla inom sjukvården, alla andra försöka anpassa sig till vad som kommer att krävas. För i dagsläget har man rätt till second opinion. Jag kan åka till Berlin och få min operation gjord där snabbare. Och det är den verklighet vi ska leva i och det perspektivet måste vi sätta upp. Vad vill vi uppnå? Och då får vi anpassa oss därefter. Och med den självreglerande individen, om man sätter individen i centrum här på något sätt, så tror jag vi får ett mycket bättre utgångsläge och vi får ett annat debattläge också. Släpp in Egil lite snabbt och sen så fortsätter vi med nästa fråga bara snabbt från panelerna eller från publiken. Vår politiska ledelse snackar om patientens hälsovesen, patienten i centrum. Och det lättaste i det vi snackar om när det allra enklaste är ju nettopp detta. För alla aktörerna runt nu bygger upp runt devices, enheter och informationstjänster som ska hjälpa dig och mig som individer, som gärna pårörande eller som patienter till att finna ut mer om vad som funkar för oss eller vad som är vårt problem. Och så brukar vi lägen vår mer och mer som en second opinion coach eller som ska verifiera utfordringen. Den stora utfordringen blir ju hur ska vi ta detta med oss in i arbetsprocesserna i de olika lagen i hälsotjänsten. Det är därför det är trögt. Teknologiens standarder är på något sätt det lättaste. Då kommer informationsmodell, då kommer arkitektur, då kommer fagsystemer och kanske det allra vanskligaste, ta en inarbetad stolt kliniker och få välkomna till och finna ut att det bästa, det mest intressanta är att ändra måten den jobbar på. Det är nästan skummelt att tänka på av och till. Vi släpper in en publikfråga till här. Ja, hej, jag heter Ulf Jakobsson. Jag är snar konsument av de här fina trygghetstjänsterna som ni talar om. Och jag vill föra fram en fråga som jag tror är viktig för att jag ska få tillgång till de här tjänsterna innan det är för sent. Det vill säga att jag kan ha relativt god eller gott åldrande. Och det handlar om genomslagstiden. Och jag hoppas att Vinnova kan ställa upp och ställa krav på den här standardiseringen som ni har pratat om idag i innovationsprojekten. Och att kommunsidan framför allt ser till att kommunerna ställer krav på att man följer de här standarderna när man köper trygghetskomponenter. Jag tror det är jätteviktigt. Tack. Tack. Jag tror du har helt rätt där, Ulf. Och det är ju precis, Helge, vad ni gör i Norge nu. Ni ställer precis de kraven. Det är på de här plattformarna man ska göra, annars blir det inga pengar. Och jag tror att vi kan, inte bara på Vinnovas sida, utan även från Socialstyrelsen, Läkemedelsverket, alla andra myndigheter som har med tillsynsansvar till exempel, kan jobba just så. För att om man ser på funktionaliteten så kräver en god funktionalitet och en hög patientsäkerhet också mer standarder att tillämpa de säkra rutiner som finns. Och det tror jag vi ställer redan krav på ett antal nivåer när det handlar om nya innovationsprojekt. Vi kan absolut se om vi kan lägga till den här typen av, alltså, för att också skapa fullt värde av ett
innovationsprojekt med en teknisk digital precis. Hälsolösning till exempel. Det kan vara ett sånt grundkrav vi kan ställa, och vi kan ha en dialog med som sagt med de andra myndigheterna på hälsoområdet för att manifestera det här. Så vill jag bara säga det här också, att ibland pratar vi om regelverk och den här typen av alltså lagstiftningsproblem, alltså att det vore oföränderligt, ingenting kan ändras. Vi kan ändra det allihopa som sitter här. Lagar inte liksom stentavlor nedstigna från himlen, de kan faktiskt ändras av oss, av Martin och andra hans politiska kollegor, av oss som sitter här som jobbar på myndigheter. Vi kan skriva om föreskrifter och regelverk ganska radikalt för att möjliggöra det här. Så vi ska inte fastna i ett träsk där vi bara som tycker att nej, regelverket säger nej, då backar vi. För då står allting stilla. När nya möjligheter kommer ska man också utmana regelverk därefter. Det var det vi gjorde med PDL. Nu kan vi göra det igen när möjligheterna öppnas rent tekniskt. Vi har säkrare lösningar, vi har helt andra möjligheter. Då ska vi tillsammans utmana regelverken och ändra dem. För när behovet uppstår så kan de ändras och ska ändras. Martin, vill du ta en replik här innan vi har en fråga till att uppe? Ja, men inte bara Vinnova, utan det är ju därför vi försöker koncentrera hela så att säga, den kommunala sektorn in under SKLs paraply. Därför att vi ska inte ha flera olika aktörer som ställer olika krav, utan nu måste vi verkligen sätta ner foten och säga att det är de här standarderna som gäller. Och sen verkligen hålla fast vid det. Så att, och det är därför organisationen blir viktig. Och som jag säger, jag skulle vilja kanske prata 50-50 teknik och 50-50 organisation. Liksom. Men organisation kommer att vara viktig för att få ihop detta. Precis. Nej, men det är väl också det som händer i på något sätt, är att försöka få till. Det finns ju massa olika idéer. Det finns ett antal olika initiativ. Och det vi gör och som vi riskerar att göra är att de riskerar att hamna i olika proprietära, olika specifika lösningar. Och det är ju där det handlar om på något sätt att hitta den här standard, hitta sättet och jobba tillsammans. Ja. Så att definitivt. Jamen, jag kan inte låta vara med att tänka på, vem är det egentligen där ställer kravet till den inköpare där bestämmer vilka glukosemålare som jag brukar till min son? Den kostar 100 danska kronor och den kan ingenting. Det är ju helt vanvittigt att det inte är någon där går in och säger: Jamen, det är så simpel en ting att en, jag vet inte om det är i länet man gör det eller vem som har ansvaret för hjälpmedel, men dem som köper varor in, att vi får det ut i den organisation, för tekniken är där och så har vi apparater där kan kommunicera samman. Det är jag sånt sett ligger med om det är A, Y eller Z lösning, men jag kan inte sätta lige här och få ett blodsockervärde på min son i 2014 i de mest avancerade länder. Hvis jag ska kika på steder i världen där är längre fremme med e-hälsa eller med mobilsundhed eller vad vi kallar det, så kikar jag till Indien och till Afrika, för det är där de inte har någon gamla systemer de ska slåss med och var de är nödt till att göra innovationen av simpel nödvändighet. Eller i Japan, var de på 14 dage fick satt ett mobil sundhedssystem upp på grund av jordskälvet, var leverantörerna arbetade samman. Det har vi exempel på, det kan låta sig göra när man verkligen ska göra det, när man är pressad till att göra det. Är vi det i Norden? Precis. Jag ska säga, Helge, du hade ett inlägg här. Jag tänker på det spørsmålet du stilte om den konkreta lösningen ditt sällskap har. Alltså, spørsmålet är intressant brett. Och det är ett svar som går både i riktning oss i offentlig sektor och tillbaka till dere. Ta det första i riktningen, liksom jag ser det i Norge i vart fall. Det är, vem är det som är inköpare, inköpsverksamheter? Teknologin utvecklar sig, innovation finner sted, nya tjänster kommer som kryssar gränserna lite och gör ting annorledes än de traditionella inköpsprocesserna har representerat. Vi behöver verktyg. Vi tänker förändra inköpsrutinerna nödvändigtvis, men vi behöver verktyg för att få några nya elementer in i de traditionella anbuden, så vi inte bara fortsätter att köpa de gamla lösningarna som alltid har varit där, så att slike nya potentiellt väldigt bra spännande lösningar som finns nu går oss hus förbi. Och då trenger vi verktyg sånt som vi jobbar med i Norge, innovativa inköp. Vår inköperna inköpsfagområde också faktiskt blir skolert på en del av processen, teknologin, möjligheten som ligger där. Och så det är något av det som vi faktiskt måste jobba med. Det hjälper inte att innovation går där framme hvis inte vi är i stand till att köpa det in när vi faktiskt ska ha anbuden ut. Det andra är att dere måste ju finna ut också, vem är den naturliga kundegruppen deras? Är det nationell nivå? Är det specialisthälsa? Är det primär? Är det något helt nytt? Hvis det är ett helt nytt produktområde så må man faktiskt börja jobba på en annan måte mot offentliga myndigheter för kanske potentiellt att se på behovet för nettopp inköpsprocesser och omregulering och slike ting som detta här. Det är inte nödvändigtvis ett enkelt svar på det spørsmålet du ställde. Torbjørn?
Jag tänkte bara koppla vidare på just den här frågan, att hur viktigt det blir att vi enas om öppna standarder och att vi har då den här typen av standardramverk och som vi kan agera utifrån, både från ett industriperspektiv så att man kan förhålla sig till det när man ska utveckla saker. Och genom att vi gör det i ett öppet system så når vi den här flexibiliteten när det gäller att välja rätt sak till rätt individ, patient. Men också då att det blir ett friare val, som Niklas var inne på, så att vi inte får de här inlåsta lösningarna. För tekniken går ju så fort, så att vi måste ju ge industrin, och då om jag ser det från ett IBM-perspektiv, men också från ett Swedish Medtech-perspektiv, ju tydligare ramverken och standarderna finns, desto lättare blir det ju för industrin att agera då på en internationell nivå. Och det blir ju också mycket enklare för mig som individ att om det då kommer ny utveckling som gynnar mig bättre, att jag har då det fria valet att välja någonting som ger mig mer värde. Men jag tror också att det finns avslutningsvis bara en del till som vi inte har pratat speciellt mycket här. Det handlar ju om att när vi inför den här tekniken, hur ska vi förändra ersättningsmodellerna? Och hur ska vi sätta kraven på ett annat sätt? Tänk om man skulle sätta ett krav på en medicin som ska ges, att den ska ha en device med sig eller en sensor som återkopplar hur jag reagerar på den här medicinen till min behandlande läkare, men också att jag väljer kanske en del annan frivillig information som jag också skickar med till det här. Och sen den viktigaste delen när vi bygger de här systemen, måste vi komma ihåg att de ska kommunicera i två vägar. Om de här sensorerna upptäcker någonting hos mig så vill jag ju väldigt gärna vara den första som får reda på det och inte obducenten. Ja, snabbis. Ja, men ganska kort, det är att vi sitter i Delta här, både i Sverige, i Delta AB i Sverige, i Västerås och i Danmark med produktutveckling. Och det är väldigt viktigt när vi rådgiver verksamheter eller de testar deras produkter i Deltas faciliteter, att de vet vilken väg man ska gå, för det kostar riktigt många pengar att lägga inlåsta lösningar. Så jag är fullständigt enig med dig. Och det jag syns där är intressant, det är att vi ser en farmamedtech-industri i Öresundsregionen där är väldigt stark. Vi ser en hjälpmedelindustri, trygghetsalarmindustri i Sverige och Norge som är väldigt stark. Så vi står, hvis vi verkligen kan gå ut och säga det är den väg vi går, det är de inköp vi ska lägga, så står vi alltså starkt i också att hjälpa verksamheten. För när du lägger produktutveckling, de tar ställning till vad vi ber om som inköper, så det offentliga må gå in och ställa de här krav. Det gör Norge. Danmark mangler att göra det samma lite, och gör Sverige det samma. Det är jag mycket spänd på att höra från er nu här det sista stycket tid. Mm. Någon som vill kommentera på frågeställningen utifrån hur är det i Sverige? Upplever vi att vi ställer de kraven på när vi köper in, att vi håller oss till standard då? Ja, alltså Sverige har ju det man måste veta är att Sverige har ju inte ett sjukvårdssystem, utan man har ju faktiskt 20 olika sjukvårdssystem. Så att svaret blir alltid i Sverige att det beror på, tyvärr. Jag ska bara komplettera på en del där, så tror jag att det som också är en del av Sveriges problem är att vi har en tendens att ta internationella standarder och försvenska dem. Så att vi skapar en inlåsning den vägen. Och det gör ju för de stora operatörerna och stora leverantörerna på de här områdena att det blir alldeles för dyrt att ha en svensk speciallösning. Och det allra värsta tror jag är att även när vi kommer överens om en standard så införs den aldrig, för att vi är dåliga på att premiera de som faktiskt använder den här nya standarden. Och jag tror att det var också Torbjörn inne på en viktig fråga med det här med ersättningssystemen, för att vi har nu regeringens uppdrag att titta på ersättningssystem som främjar innovation, och det här är ju innovation om något i så fall, att se till att svenska vårdgivare kan ta emot min data eller hantera den här typen av frågor vi nu pratar om, eller bara införa smarta mobila stöd. Den vårdgivare som är snabbast ut och har den mest avancerad användning och en meningsfull användning av tekniken ska också få den ersättningen från sin beställare, från landstinget eller från kommunen. Och där är vi dåliga idag på att snarare cementera vid gamla arbetssätt, att jag måste besöka en vårdcentral eller att jag får inte ens kontakta vården på tekniska enkla sätt, för att det ersätts inte helt enkelt. Så vi styr mot fel beteenden ganska ofta tyvärr, och det måste vi sluta upp med, tror jag. Och att också premiera de som är snabbast, kanske till och med straffa de som är lite långsamma, att faktiskt snabbare fasa ut och snabbskrota dåliga system som vi var inne på tidigare. Martin, släpp in den på en snabbis.
Jag håller helt och hållet med att det är någonting som vi verkligen måste titta på. Problemet är att det här är ganska skumt, därför att ny teknik vill vi ändå ska kunna göra saker billigare och bättre. Och att då ge extra betalt till de som inför ny teknik, det blir lite, alltså, lite motsägelsefullt. Så jag vill bara höja ett varningens finger att det här är svårare än det kan se ut vid en första anblick. Folk faxar fortfarande i vården. Ja, absolut. Jo. Nu så att då har vi ungefär 10 minuter kvar här innan vi ska runda av, och då tänkte jag att vi skulle ska komma in på vår lilla löftesdel av den här rundabordsdelen då. Fundering lite grann på vad är det vi egentligen, vad gör vi nu då? Nu har vi diskuterat och jag upplever att vi har ett, dels har vi ganska tydlig invit ifrån våra nordiska grannar. Dels har vi upplevt under hela veckan i Almedalen och även i den här diskussionen att vi har ett ganska stort behov av standarddelar och att vi faktiskt enar oss och tar ett steg framåt. Vi har diskuterat det också i att det också stimulerar innovationsdelarna och att därigenom kan vi faktiskt göra ytterligare delar också. Vi sitter med både Vinnova här vid bordet ju och Inera och vi har SKL och vi har SKL och vi har både branschen och andra delar också. Så att frågan är lite grann, vad kan vi göra nu? Vad kan vi lova de som sitter här och lyssnar? Så att vi liksom inte nästa år också sitter och pratar samma saker och pratar om behovet. Är det någon? Lite svårt att lova just för SKLs räkning eftersom att det är en politiskt styrd medlemsorganisation. Men jag hoppas, eftersom Martin sitter här nu och jag har stor möjlighet att påverka. Nej, men det är otroligt inspirerande att höra det man har gjort i Danmark och det man är på väg att göra i Norge. Och vi förstår ju alla att vi måste gå den här vägen i Sverige också på något sätt. Så det jag kan hoppas det är väl att SKL till exempel får ett tydligt mandat att sätta upp en organisation för samverkan och styrning i de här frågorna. Och att vi kan kroka arm med de intressenter som vi behöver kroka arm med, precis som man har gjort i Norge. Och även att vi, när vi gör det, också bygger en allians med de som driver verksamhetsutveckling och förbättringsarbete i vård- och omsorgssektorn. För det är det vi måste göra. Vi måste liksom kortsluta teknikutvecklingen med, som vi sa, behoven av förändrade arbetssätt för att möta de behov som finns. Så att det är väl vad jag kan hoppas på i korthet för SKLs räkning. Jag tänkte tre saker tror jag skulle säga i det här sammanhanget. Den första är lite tråkig och det är att vi kommer helt säkert att kunna sitta här och prata om exakt samma saker om ett år. En del saker hoppas att vi har löst, men en del saker är lite mer långsiktiga än så. Och då vill jag ändå ta upp ett exempel som jag alltid återkommer till. Och det är att vad vi än gör gemensamt på nationell nivå, vilka standarder vi än sätter, så har landstingen, i alla fall de tre stora landstingen, en otroligt lång och svår hemläxa att göra på hemmaplan. Vi gjorde en beräkning och tittade på hur många medicinska applikationer finns i Västra Götaland. Vi kom fram till 1200 ungefär. Och det är där någonstans som vi börjar säga att vi måste konsolidera, vi måste ha en ny vårdinformationsmiljö, och då ska vi inte bara ersätta det med en annan blankettlösning där vi skriver fritext, utan då måste det vara fördefinierade begrepp och termer, och då kommer man in på nomenklaturen, och då är det en lång och svår och stor process, men denna måste gås igenom för att vi ska kunna få ut det vi vill också inom nationella samverkansorganisationerna. Den processen måste ta tid och den måste göras i Västra Götaland, i Skåne, i Stockholm, och den måste göras på ett sätt så att vi, för ingen kan göra den åt oss, utan den måste vi göra själv, men vi kan inte göra den själv på ett sånt sätt så att vi återigen låser in oss i silosarna, utan det här någonstans så blir det organisationsfrågan. Men det tror jag är absolut viktigaste som vi kan göra. Det är lite patientfrånvänt och det är lite organisationstrassligt. Men mitt löfte här är att jag kommer att driva på så att vi generationsskiftar våra vårdinformationsmiljöer på hemmaplan, därför att det måste vi göra. Och två, jag tar verkligen invitationen från Norge och Danmark och säger att självklart ska vi försöka hitta en plattform som inte bara är svensk utan som egentligen är nordisk. Jag kan inte lova att vi lyckas, men låt oss försöka. Daniel? Alltså jag skulle gärna facilitera en slags trepartsdialog här, för jag tror att här behöver sjukvårdshuvudmän, IT-industrin, alltså branschen, Sveriges Medtech och staten sätta sig ner att prata om det här. För jag tror att jag skulle gärna se en sån trepartsdialog som första steg och sen ett handslag om vi kan gå vidare eller inte, och i så fall vad krävs för att det ska hända. För att det här är ingenting som staten kan bestämma själv, det är ingenting som SKL kan bestämma självt, utan det här är någonting som måste vara en slags branschöverenskommelse, tycker jag, mellan alla oss aktörer. Och det faciliterar Vinnova gärna, det kan jag lova här och nu, för det tycker vi är en extremt spännande process som har stor potential för både samhällsnytta och tillväxt i samhället. Och när är ni klara med det då?
Men om ni går hem så sitter vi kvar här och så kan vi se om vi skickar upp ett vitt rökmoln här om 2 timmar kanske. Så. Nej, men det är lite grann det som lite allvar och lite skämt naturligtvis. Men vi har ju en utmaning i att vi hela tiden, jag vet inte nu, åtminstone de 2 sista åren som jag har varit med Linera och diskussionerna med SKL och så vidare, så har vi just diskuterat organisationen. Vi har diskuterat facktermer och hur vi ska definiera de här bitarna. Och löftet som vi får med oss idag då är att vi ska fortsätta att diskutera de bitarna. Så att frågeställningen är, kan vi vara konkretare? Kan vi ta det ett steg till? Hur gör vi för att komma vidare? Jag vill bara säga en sak, och det är säkert i fel grupp, men mitt stora problem är i grund och botten att alla är helt överens om att de 21 landstingen måste samarbeta i princip. Men när jag då sen kommer att säga att fine, nu kör vi och så gör vi intressanta nya grejer, så är det bara, nej men betala, det vill vi inte göra. Så att ni får bara hantera de pengar som ni har idag, för att ni är så in i helvete ineffektivt. Och det finns säkert, i alla organisationer så kan man alltid vara mer effektiv så sätt. Men vi måste komma till en situation där landstingen och huvudmännen faktiskt också är beredda att lägga mer pengar på den gemensamma utvecklingen. Och det är min stora restriktion. Jag har hur många idéer som helst som man skulle vilja göra, men är huvudmännen och ägarna till Linera, om de inte är beredda att faktiskt lägga in mer pengar, så har vi oerhört begränsade resurser till att leverera nya saker. Tyvärr. Ja, men det är väl det som är en av utmaningen i läget, att vi fortsätter ju att ta den här diskussionen i Sverige runt omkring de här delarna och svårigheten att komma vidare. Och det är väl också därför som vi i alla fall löftet ifrån oss eller från Telias sida sett är att vi kommer ju inte sitta och vänta. Vi kommer ju se till att vi blir den motorn och att vi kan hjälpa till att komma framåt i de olika delarna tillsammans med. Och då väljer vi en öppen standard, en öppen idé. Ja. Och då är ju vår tanke att vi kommer välja Continua och ha den som en stor bas just för att våra grannar har valt den. För att vi tror att vi måste komma framåt och vi måste hjälpas åt att ta det här steget framåt. Så att nu är inte jag på departementet längre, men jag kan säga att om det är så att vi, alltså ansvariga myndigheter, huvudmän och industri enas om att faktiskt göra någonting, så tror jag att departementet är intresserade att faktiskt peka på en myndighet och säga att men nu kanske vi också ska annomera kring det här i så fall. Och det tycker jag vore väldigt vältajmat om vi kan ha en sån här ganska snabb process för det här. För det pågår ett arbete med att ge e-hälsomyndigheten ett starkare och tydligare mandat. Vad är det staten vill styra med på e-hälsområdet? Får vi in det här i en sån process, så kan jag tänka mig att det ändå finns en möjlighet att få in det här som en tydlig del i deras uppdrag, och då har vi helt plötsligt en kraftfull myndighet som kan hålla i en sån här process. En aktör. Jag tror ju att det här är ett område där alla landsting, kommuner kommer känna av ett sånt tryck framåt, så det är inte säkert att man inte skulle vilja ta fram lite pengar inom det här området. Vi kan i alla fall prova, tycker jag, så vi inte säger nej från början. Jag tror att det finns en jättemöjlighet att komma vidare. Och lite som Daniel säger, bjuda in och titta på alternativen och se om man kan vara överens och så gå hand i hand. Jag tänkte skulle vara i stamp. Ja, jag tänkte bara, du frågade om någon slutkommentar runt omkring det här, och om jag då ser det från ett IBM-perspektiv och Swedish MedTech-perspektiv, så ska jag vilja egentligen starta utifrån vart vi vill komma någonstans. Det är den diskussionen vi bör föra. Vad är börläget någonstans för mig som individ i det här samhället? Räknar vi då bakåt från det börläget, så tror jag att det är väl kanske 3 saker som vi behöver göra. Det är att skapa den här nationella infrastrukturen, att vi får ett klart och tydligt sätt att förhålla oss till när vi ska utveckla sakerna. Men jag tror också att man ska ha det här perspektivet att vi har en patientrevolution, vi har en självreglerande individ, vi har liksom, man mäter sig själv, och det sker både innanför och utanför sjukvårdssystemet. Och det jag tycker att man då från kanske IBM och Swedish MedTech sida då är ju liksom att säkerställa att vi inte hamnar i ett läge att vi bygger upp 2 parallella system. Låt oss arbeta för det på det sättet att vi säkerställer att utifrån det läge vi vill ha för patienten, individen, så säkerställer vi att det sker på det korrekta sättet, på det bästa möjliga sättet som ger värde till alla i det här ekosystemet som det här handlar om. Vi är ju långt borta från att vi har en konsument av någonting här. Nu finns vi ett ekosystem av offentlig sjukvård. Vi har
fitnesstrenden, vi har våra sociala nätverk, patients like me, och det, vi måste få det här så att det ger värde till individen, och då tror jag vi måste uppfylla de här tre kriterierna. Och det här måste vi då på något sätt fundera ut hur vi implementerar i det existerande systemet. Så mitt löfte att arbeta för är att säkerställa att vi inte bygger upp parallella system. Tackar. Jag tänkte jag skulle ta och be Norge respektive Danmark respektive Norge att kommentera lite grann om vad är era medskick till oss här nu och hur känner ni utifrån diskussionen? Jag syns nog det att för det första att det, om vi så har den samma diskussion nästa år så är det fortsatt väldigt bra, för det vill ske ting bakenfor. Och debatten, det är så många led och så många nivåer både i offentlig byråkrati och i process, att vi måste ha tema kontinuerligt uppe. Så det i sig själv är väldigt bra, diskutera nøyaktig de samma tingene med lite forskjellige miljöer är en del av den vad ska man säga, lobbyismen som vi alla oavsett var vi står henne är nätt att göra. Och en helt konkret önskan då från vår sida, vad om vi på ett eller annat tidspunkt nästa år kan sätta oss ner samman och börja tänka, ska vi bygga ett nordisk test och certifieringscenter? Nu blir vi konkreta här. Ska vi se från Danmarks sida? Delta, som ju är ett testhus för Norden för elektronikbranschen, vill ju säkert sätta stor pris på det. Så det vill jag kun bifalla. Men det jag vill vänta om, jag vill lige gå tillbaka. Jag syns det är intressant att höra att vi har riktigt, alltså det är ju sån i Norge, Sverige, Danmark, Finland och Island, i de nordiska länderna har ensartade strukturer. Vi ska också ta Holland och England med, så har, och stora delar av Europa, där har tillsvarande, især Holland och England, har stort sett identiska uppbyggningar av vårt samhälle. Vi har de samma problemställningar. Vi står lige nu med den här, jag har kallat det The Economist, en bottom-up revolution, som utfordrar hela vårt måde att tänka det offentliga välfärdssystem på, især inför sundhed. Det kommer, jag kommer själv, jag ser min läge sidde och skriva mitt blodtryck ned från min iPhone på ett stycke papper. Det virker jo helt forkert, og det ved vi jo godt alle sammen. Og vi har indrettet os meget fint i nogle kasser med nogle kommuner og nogle regioner eller læner, eller hvad de hedder, rundt omkring fylker. Og det, som er problemet, det er, at vi har lavet nogle incitamentstrukturer, som ikke kan håndtere den her revolution, som Torbjørn snakker om, som jeg er helt enig i. Og det, som vi kan sagtens blive enige, jeg er glad for, jeg tror, vi kan nemt blive enige om den tekniske infrastruktur, fordi der er ikke noget andet alternativ. Det, der er den store udfordring, det er at skabe for mig som konsument, for mig som pårørende til et barn med diabetes, for alle de ældre, der har tryghedsalarmer, der er designet for 30 år siden, til alle dem, som har en pilleæske, der ikke er intelligent, til alle dem, som ikke har lyst til at komme ind og blive inficeret af en ny infektion på sygehuset, og få dårlig mad og komme syg ud i den anden ende, ud til en plejesektor, som så skal bruge endnu flere ressourcer. Det er de problemer, vi skal sætte os ned og løse. Hvordan kan vi ændre vores incitamentstrukturer? Hvordan kan vi sikre, at det her sker? Her er rammen, her er motorvejen. Kan vi blive enige om den? Skal industrien nok udvikle produkterne, for de er derude, og de vil komme i stort antal? Så kan vi begynde at udvikle innovative services. Og der er der nogen, der skal arbejde med det. Jeg ved, Daniel er optaget af det her, så det er jo rigtig godt at have, for der skal også skabes noget nyt, for der er ingen, der rigtig ved, hvad der sker. Men jeg kan fortælle jer, at jeg har siddet her, og jeg har stort set glemt, at jeg bliver fået taget mit EKG. Og jeg tror stadigvæk, min puls er omkring de 100-95 lige nu. Og min EKG, jeg har ikke haft nogen hjerteudfald, så jeg har ikke behøvet at skrive ind til min læge, at jeg sad her og stadig kigger på en smuk kvinde, der sidder heroppe, så sms'er. Men det gør ikke noget. Det er stadig det, der får mit hjerte til. Og det er det, der er så interessant, at man kan sidde her på Almedalen og være fuldstændig overvåget, og jeg kan være helt rolig og naturlig. Det er den situation, vi skal skabe for vores borgere i hele Norden. Og så tror jeg, vi kan skabe den her triple helix med virksomheder, med offentlige, der går ind og tager tæten og går forrest i hele verden på at skabe det her marked. Så tror jeg faktisk, vi også får skabt noget, der kan være interessant også for dem, der snakker vækst og fremtid. Och bara lägga till här, det kanske ska vara en fjärde dimension. Det finns en individ som vi måste ta hänsyn till här hela tiden. Och jag tror att det är ett oerhört viktigt skift i perspektiv. Jag tror också det att, precis som du var inne på, individen och
den förändring som vi har framför oss i vården också. Nu la vi inte så mycket kraft på det i dagens panel eller dagens diskussion här då, men det är ju definitivt väldigt viktiga frågeställningar att jobba vidare med och hantera. Men jag får be att tacka så mycket för den här diskussionen. Jag hoppas att både vi som sitter i panelen har fått med oss någonting ifrån diskussionen här och någonting att fundera kring, och det blir spännande att se nu om vi vad som händer den närmsta tiden framåt här, och om vi kommer ifrån organisationsdiskussioner och kommer in i faktiska diskussioner vidare kring hur vi kan jobba tillsammans. Och naturligtvis så känns det jättespännande att höra och se vad resultatet blir tillsammans med våra nordiska grannar här. Så att jag hoppas också att ni från publiken har fått med er någonting, och tack så mycket för den här delen också. Tack.